kompisar och tittare, välkomna till pappa Janis frågestund. Nu ska vi bena ut en liten grej. Eon säger att de investerar i elnätet. Vad menar de med det? Jag har en specialist på tråden som jag ska ringa upp nu. Ring, ring! Hej Joakim, läget? Hallå Micke, är det bra? Är det själv? Det är bra. Alltså jag är ju sjukt sugen på att prata energisystem och grejer, så jag hoppas att det är därför du ringer. Det ryktet går att ni investerar rätt mycket i elnätet. Hur tänker ni där? Hela Sverige, hela världen är på väg in i att ställa om allting från fossila bränslen. Och vad innebär det egentligen? Det innebär att vi måste sluta använda fossila bränslen och använda mer el istället. Så det är liksom grunden till varför vi investerar. Så att vi vill ju ha ett starkt nät som kan faktiskt hjälpa till att flytta all den här förnyelsebara energin. Då kommer vi också kunna undvika att producera el som är jättedyr. Men hur investerar ni? Alltså, utökar ni bättre kablar? Ska vi ha en annan, istället för 230 så ska vi ha 480 väguttagen? Jag vet inte, hur gör ni? Vi gör ju massor. Vi vädersäkrar på så sätt att vi gräver ner massa ledningar till kablar, vilket gör det vädersäkrare. Vi bygger ut nätet för att kunna se till så att alla kan ansluta sina solceller eller sina elbilar eller sina stora vindkraftsparker eller sina industrier. Vi digitaliserar nätet och gör det smart på så sätt att vi sätter smarta sensorer i nätet för att kunna styra det bättre, men också att vi investerar i massa smarta elnätar som ni har sett när vi har kommit hem och bytt hos er. Vi gör nätet säkrare för personer som jobbar i nätet. Vi vill ju att alla de som faktiskt ser till så att vi har el hemma, du har el hemma när du drar igång popcornmaskinen och grillkonfmaskinen i bakgrunden. Om det nätet skulle gå sönder, någon pryl går sönder, att någon går ut och jobbar i nätet, att det faktiskt är säkert. Det är ju superviktigt. Och sen klimatsäkrar vi nätet. Tyvärr har klimatet redan blivit mycket varmare, vilket gör att det blir argare och aggressivare, vilket det kan bli att det blir mer så översvämningsrisker med kraftiga regn, det blir hagelstormar, blixtstormar etc. Så att det var fem snabba, det finns fler. Ja, men du, Micke, tusen tack för att få prata med dig ännu en gång. Tjingeling på dig! Ha det så bra, vi ses! Hej!